Lotta. Imorgon vill jag att ni själva bestämmer vilka tre som ska få gå på dejt. Jag kommer att välja ut en av er att fortsätta dejten med. Slash Simon. Wait, but there were no names on there? No. No, we have to decide. We're deciding? Yeah. Jag vill jättegärna. Jag älskar att ta höjder. Du har redan fått en dejt, så det är någon annans tur tycker jag. Jag vill jättegärna på dejt imorgon. Men det vill alla. Här, mer exalterad än någon annan just. Alltså jag är det! Min magkänsla sa bara, skrik för fan, du ska ha den här dejten. Men jag tycker Alex i alla fall. Ja, Alex. Jag tycker också Alex. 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 Det är så många andra också som man vill ska få. Ja, jag vet. Ja, men man vill känns att alla... Kan vi inte bara fundera lite? Kan inte alla bara ställa sig i hörn? Som vill. Som verkligen vill. Men tjejer, de som gillar höjder, kan inte då räcka upp handen? De som jättegärna vill göra detta, kan inte ni räcka upp handen? Jag vill alltså, jättegärna. Det är klart jag vill gå på dejt. Det vill alla göra. På en dejt känns som att man verkligen kan bara fokusera och släppa alla andra tjejer. Liksom. Man får verkligen egen tid med honom. Men kan vi inte kanske komma överens då? Varför gick så här? Det kunde aldrig gå. Men ja. Ja, men när vi fick in det där brevet och vi skulle börja fundera vilka som skulle gå på dejten så tog jag nog ett kliv tillbaka lite grann. För det var så många andra som tog ett kliv fram. Och då blir det automatiskt så. Jag tycker Alexandra ska ha alltså, en av dem tycker jag. Ja. Alex. Alex känns så bra. Alexandra och två till tycker jag. Jag tycker Johanna ska få gå på en. Jag vill jättegärna göra något äventyrligt, men sen vet vi inte om det är det, men jag vill jättegärna göra det. Och Megan eller Linda, för du sa ju att du också ville. Men Alexandra och Johanna är klar. Ja, så det är sista nu. Megan, do you like heights? Megan, do you like heights? Yeah. Do you want to go? I would love to go, yeah. Men Megan, go with you. I think you should go. Yes. Aw, you guys, why are you guys being so nice? Because you have the last roses, as well. Yeah. Okej, okay. Då är vi klara. Alexandra, Johanna och Megan. Ja. Mm. Tack så mycket.